84 slutade 14. Lång tid. Alltså, vad bär du med dig från strip, alla år med strippers? Ja, det är hela dansbandsbranschen kan man säga. Det var ju, vi var med om grunden. Ifrån 70 då och fram, ja, tills nu kan man säga. Och det som Tove sa, att man lämnar ju liksom inte gruppen på det sättet, utan man lever med det. Så Striplers har idag inte 5 medlemmar, utan vad är det, 25 eller något? Ja, någonting sånt. Ja. Märks det på ditt lönekonto på något sätt? Däremot vill jag inte säga så, nej. Nej. Men du kan få sjunga i alla fall, och det gör du med glädje. Två riktiga klassiker, Moe Pillebo, På väg och Bugga! Från kollegor och strippers genom åren, bara den första. Kommer Bosse Mullberg?